står hos Peters lastmaskiner och jag har Peter Augustsson med mig. Ni har nyheter både på grävarsidan och hjullastarsidan har jag förstått. Mm. Äntligen så kom ju E-serien på 15-tonaren. Den har vi väntat efter länge. Det är lite lurigt att sälja steg 3-motorer till Göteborg och Stockholm. Så att det här är med Cummins senaste bränsleeffektiva 4. Med steg 4. Hur har intresset varit för nya serien? Det är 3 stycken inbokade bara idag demokörningar som jag har här i trakterna. Jag håller ju till i Uddevalla. Peters lastmaskin håller ju till i Karlstad. Så att det här var ju himla roligt för mig. Det är min första mässa som lokal säljare här nere. Vet att jullastaren som vi ser här, den har du väntat på i ett par år nu? Ja, 2 år har vi väntat på de här rackarna och det är H-serien. Den vi ser där är ju 18-tonaren. Det har varit ett väldigt bra intresse på mässan. De är redan sålda, båda de här maskinerna som står här. Vad är det som gör att de är så populära då? Priset framförallt. Här får man en motsvarande L90 med på komponentsbasis. Det sitter också här samma sak. Det är ju Cummins senaste steg 4. Det är ZF-axlar, det är ZF-låda med lock-up. Den är färdigutrustad. Du har en sån här för 1,39 idag, fullutrustad. Så att den är ju en 700-800 000 billigare än motsvarande andra fabrikat. Det är många som har varit intresserade. Väldigt många, så att det är samma sak där. Det är många demokörningar inbokade. Plus att de har sålts, de som står där. Så att det kan man väl inte säga annat än att det var en succé. Har ni haft bra dagar på mässan så här långt? Vi har haft fantastiska dagar. Vi har haft tur med vädret. Bra med besökare. Torsdag eftermiddag kanske undantaget då. Men det var samma för alla. Men det var ett bra besökare, relevanta besökare. Så vi är jättenöjda.